Later vi sommartøy som I dag blir sendt ur Pegasus. Det är själva Pegasus, det är senaste virkelig utårstavnen ur här som Pegasus, nästa byggningen som Pegasus är väl till senaste stjärnan till nier. Om man låter från klockan 2 till 4 om natten så skulle man lära på sagt så kan jag minnas. Så är det man inte just en minut på andra matten. Det är inte kompatibelt. Inte han säger för det. Ja. Men han lukkar som lukkar så synd vi tog in I allt. Han blev också en aktiv pastor av Uber. Jag var ganska rättligt entusiastisk och sån pionerande i det så att så prövar sig man gör det kanske nektas man shit man gör det där. Men så igen är så det har hänt att man skiftar så I det är något flöver, det är något sanger som gör det och det har hänt något alla tiden och det är en god stabilitet runt om Pegasus. Vi är färgen tjocknen på metraskraj. Du över hukt ut över fjören och långstad sloppe väg. Längt väck fra häson myrska tunga stägen. Du över upprykt alla årskå och tar chanser som du fäck. Så I mängder matar det ju I lägen. Kanst du säga farväl till häsar känd och götter. Lägga höjmen fyra twinar små och fötter. Högt till himmels mellan fjällen trångt. Och I barmet twinnon brännor sannor långsamt. Ta horar lätast attor och I görston stångt. Just blir och löjve här till ett fångsor. Kanst du säga farväl till häsar känd och götter. Lägga höjmen fyra twinar små och fötter. Kanst du säga farväl till häsar känd och götter. Det som börjar I 4 sedan för nu I Sövna. Studio Pegasus som är en kreativ orskadebel I förskon tonlagalöjve och I Milaverne synger nu sista vers. 13. april I 2000 var fyrst för sent bøynleis utvarsp ur Pegasus. Enda leisa sendingar og studiotimar sattne vir Pegasus nu 10-9. Løtnar har vi rykar og gåar og vånande hava lustarne kring landi østni haft glede av sendingon ur Studio Pegasus. Og her sida vi så, senasta løtan I Pegasus fyrir åpnar mikrofon og fyrir å takka fyrir okkon. Vid enda så som alt byrja vi under innspelling tja mittlom Franton, og høskandi I hesare løte vir det kanst du sia farvel. Senasta vaktna her I Pegasus hadde Eion Klakstein og Alvin Elleby Andersen. Vi takkar for okkon, so long. Jeg tykker 8 år siden at Pegasus sendte bøynleis utvarp første fyr, det var Rast 2. Så var det nekvar her som Pegasus framledde sendingar til utvarp førja, og nu Pegasus atter blir parster Rast 2. Og I det har vi så sendt her, 5 timer utvarp, bøynleis utvarp. Til så det seneste bøynleis utvarp som vi sendt her I Pegasus. Jeg var selv vidt av første kvalitet for gående 8 år siden, så jeg som stedet noen nær at han blir her, og jeg har en sending til kvalitet, og så nå jeg også finner høve til. Vi det liksom sitter punktum, vi de seneste årene bøynleis I Pegasus, og til sin løgn stod, og sin løgn, nega løgn jeg gjør, men det er et øyla kreativt sted, som nekk-folk har gjort skåvar, sendingar, gjort nekk-var, men tøyne så løs, alt brøydist, og nu så sin punktum sett for Pegasus. Heimen fyra twinar små och fötter.